Idag blåser det rejält och vi ska ut och cykla elcykel. Och jag testar det här med GoPro-kamera. Varför ska man ha hjälm? Hjälm är väldigt bra om man skulle köra och vurpa, och där ska inte mycket till. Lite lös grus på vägen, i synnerhet på en elcykel. Man kommer ju fortare fram med en elcykel, så att en hjälm är ett måste. Vad tittar du på här? Vi ska öra så att det sitter mitt i här när man sätter på det så här. Måste man ha hjälm när man cyklar elcykel? Nej, det måste man ju inte ha, men det är en väldigt billig livförsäkring att ha det, så att därför så det man ska ha det. Så vi tar den. Så då vill du att vi tar en Batabos också då? Ja, vi tar den 48 där. Den fina blåa, den var lite snygg. Kul ni kunde komma, och jag hoppas ni ska få en trevlig tur. Vi ska gå igenom lite på cyklarna. De fyra här är sjuväxlade, man har alla växlarna på rad här. Och de här känner av att man trampar, inte hur hårt, utan det är bara att man trampar. Den andra här har en trycksensor, den känner av hur hårt man trampar. Så lyser det inga lampor, då är det ingen hjälp, och sen trycker man upp den här. Så att ju fler lampor som lyser, ju mer hjälp får du. När man börjar trampa så börjar de hjälpa till att driva. När man slutar trampa så slutar de att driva. Om du kör på lite hjälp och så håller du in plusknappen, då kommer den till att gå upp och så börjar den att driva. Ja, om man har cykeln i en källare ska ha hjälp. Den här är också ett gas och vanligt utgångs. Sveacyklarna, det är de som driver allra mest. Så fort man drar igång det så märker man att det kommer de direkt. Så om man kör på full effekt på elen, då rusar den upp till 25 km. Och så går den då ner till 23. Och så kommer den till att gå upp till 25. Och då ligger den över på hela tiden. För det blir ingen behaglig körning. Så, och sen har vi den sista. Och den känner jag då hur hårt du trampar. Trampar man inte så hårt så får man inte så mycket igen. Så det blir en lite annan känsla på den här. Sen är här också datorn i den som man kan gå in och kolla. Man kan få upp med medelhastighet till exempel. Det är ingen cykeldata på någon av de här. Jo, på sveorna. Och sen är det väldigt effektiva bromsar. Det är oljebromsar så att de tar. Vi ska se höjdmässigt. Jag hämtar datorn. Så, då kan ni få prova nu. Och nu ska vi cykla. Och då tänker jag att vi ska cykla på det hållet. Jag kan cykla först. Har alla lärt sig känna sin cykel nu? Något sådär? Ja. Och jag tänkte att vi kan byta cyklar efter den första uppförsbacken. Så att ni får känna på de andra också. Det är tur Sven kan det där med elcyklar, för det var något strul med något litet relä, så jag har varit tillbaka. Jag är alldeles svettig, har en ny cykel. De andra har suttit fikat lite grann. Känner ni er redo sen så tar vi nästa steg. Ja, den här är väldigt framtung. Väldigt tung att köra. Jag tycker inte om den. Man sitter så rakt i den, det gillar jag inte. Den här älskar jag, den driver framåt. Behöver bara trycka till, sen går den igång. Väldigt lätt cykel att ha med att göra. Jag gillar denne bäst. Den här är också skön när vi väl hade justerat styret. Det är tre Batabocyklar vi har. Och alla de tre finns i olika ramstorlekar. Ska jag välja så väljer jag den. Och du har inte cyklat Svean tror jag. Nej, den... Nej. Vad tyckte du om cyklingarna? Alltså jag tycker ju samma som Annette här. Den är alldeles för tung. Man sitter alldeles för rakt. Den där som man kommer iväg lite snabbare på. Jag har lite mer driv när man trampar på lite. Den är helt underbar att cykla. Mm. Och den andra hade jag då gjort med. Funkar när jag provar, men man sitter bra på den. Men jag tycker fortfarande bättre med den där. Ja. Det är bäst. Och vad tyckte du då? Jag föredrar nog den ändå. Men du har ju elcykel redan. Ja. När jag har provat dessa här så tycker jag inte min så bra. Dels är den bara treväxlad och sen så sitter man alldeles för rakt i ryggen. Mm. Och har man då problem med ländryggen så är det skönare att få sträcka ut den än att
trycka ihop den. Jättestort tack. Och sen är det ju liksom när man cyklar ner. Cyklar inte fortare att ni har kontroll på cyklet. När jag hade provcykling förra gången körde jag trehjuling ner. Det var ungefär som att åka berg- och dalbana. Trehjuling går ju efter vägen hela liksom. Mm. Vilken kändes bäst då? Den, Hena. Varför gillar ni den bäst då? Jag gillar drivertiden när man börjar trampa och kände att man kommer iväg lite. Det blir ju lite mer som att man trampar själv så att säga. Ja. Och den är? Jag tyckte den passade min kropp bättre. Ja, det är väldigt individuellt det där. Men här var det 3-1 för de framåtlutade körställningen. Jag var den udda. Vilken gillar du bäst då? Denna, men den är skön att cykla på. Jag satt bra på den, men den driver. Nej, det är sagt, det är väldigt individuellt vilken man gillar. Men man måste ju ut och provcykla. Det är jätteroligt att prova olika. Den här är ju den där testvinnaren. Man har ju haft tester och då provade du 25 olika elcyklar. Och då var det den som den tog fullt på. Så det är den som har varit mest poppis så att säga. Ja, nej, det var verkligen härligt. Och sedan är det lite mer växlingsmöjligheter. Ja, den är ju rolig när man driver på. Ja, stor skillnad. Den tog direkt och bara trampade på. Ser man då lite trött eller inte orkar trampa så mycket så får man inte heller så mycket hjälp. Då får man ju mer hjälp. Ja, mer hjälp i den. Men hade du ingen hjälp så kändes den som min cykel jag har där hemma. De går väldigt bra även om inte elen är på. Nej, men vad kul att ni kunde prova lite. Det är alltid trevligt att få höra vad folk tycker om. Så jättestort tack för att ni ville vara med. Tack. Det var jättekul att sluta med.